Vi har precis lanserat en ny fond och den heter Ålandsbanken Nordiska Småbolag. Och nu står jag här tillsammans med vår aktiechef Lars Söderfjäll och den ansvariga förvaltaren Erik Berglund. Och först till dig Lasse, varför väljer vi småbolag? Ja, det har ju fattats en småbolagsfond i vårt sortiment och vi tycker småbolag är ett intressant segment av marknaden. Dels för att bolagen ofta växer väldigt bra just i den här fasen när de har precis kommit in på börsen och innan har det blivit stora och mogna bolag. Och det brukar man ofta få en ganska bra värdering för. Det andra skälet är att de här bolagen är mycket mindre genomanalyserade än storbolagen. För den som är en aktiv förvaltare som vi är och gör sig besväret med att besöka bolagen och verkligen vrida och vända på rapporter, årsredovisningar och annat, så kan man ofta hitta felprissatta aktier i just de här segmenten. Och en tredje sak som man inte ska underskatta det är att det är ofta i de här mindre segmenten med bolag med lite mindre marknadsvärden som de stora strukturaffärerna sker. Bolag blir uppköpta, de går ihop med andra och det som kan skapa mycket värde för ägarna. Så vi tycker totalt sett att det här är ett väldigt intressant segment att investera i. Mm. Men hur säger du då att, hur skulle du säga att den här skiljer sig från andra småbolag? Ja, det är en bra fråga för det finns många duktiga småbolagsfonder ute på marknaden. Vi har gjort två saker som vi tycker avviker ganska ordentligt från resten av marknaden. Många har ett ganska rent tillväxtfokus. Vi fokuserar på tillväxt med kvalitet, det vill säga vi ställer krav på att bolagen ska ha en god lönsamhet, på att de ska ha bra kassaflöden och så vidare. Och det andra som vi gör det är att vi verkligen ska hålla oss till att investera i små bolag. Tittar man på många av fonderna på marknaden idag så har de blivit så stora så att de fått ge sig upp i högre segment med bolag med större marknadsvärden. Och vi ska försöka hålla det här i segmentet 1 miljard till 10 miljarder kronor ungefär där vi investerar. Mm. På Ålandsbanken pratar vi ju mycket om det här med kvalitetsbolag, men vad är det egentligen för någonting? Vad innebär det? Här har vi några parametrar som vi tittar extra mycket på. Det är hög lönsamhet, starka kassaflöden och en stabil balansräkning. Och det vi har sett är att det här över tid ger bolagen bra möjligheter att växa och också dela ut pengar via dividender. En annan fundering runt den här fonden. Vi som bank vi har ju en hög hållbarhetsprofil. Hur märks det i den här fonden? Den här fonden utgår från Ålandsbankens policy för hållbara investeringar. Men vi har tagit det ett steg längre där vi väljer att exkludera vapen och också investeringar i fossila bränslen. Tack för det. Det låter som en intressant fond tycker jag. Och om du vill veta mer om Ålandsbankens Nordiska Småbolagsfond så kontakta din rådgivare eller läs mer på vår hemsida.